Hörrni, god morgon och varmt välkomna till en ny video här på vår YouTube-kanal. Den här veckan kommer ni få hänga med mig, för att Andreas åker iväg på konferens. Jag tänkte att det var jävligt länge sedan ni hängde bara vid, så att säga. Så att den här veckan ska ni få hänga med på allt jag ska göra. Och riktigt vad jag ska göra, det vet jag inte. Men ni kommer få hänga med på jobbet, vad som händer där. Kommer berätta lite om framtidsplaner. Jävlar vad mycket jag snackar. Och det är lite för tidigt, så att jag tänker att det blir en djupgående sen. Till att börja med, jag har precis gjort en smoothie här. Precis gjort en smoothie. Ska koka ägg. Till och med gått in och läst koka ägg för att veta exakt hur många minuter. Så det ska vi göra nu. Och sen ska vi gå och träna med Niklas Wahlgren. Vi ställer upp er här istället. Jag får fråga Margot Ditt som lite hjälp. På tal om smoothien, det jag brukar ha i är kvargyoghurt, frysta bär och proteinpulver. Enkel. Och jag kör på Clearway. Jag vet inte varför, men jag tycker att det proteinpulvret är så mycket lättare att dricka. Det är också det som fluffar mycket mer. Men om man bara fluffar lite, vänta 15 minuter, sen är det en kall. Nu ska vi koka ägg. Hur gör man? Jättesvårt, Victor. Två steg. I med vatten, koka ägget. Koka ägget. Så, äggen är nedkastade i magen och vi är på väg mot gymmet. Delta gym ligger här inte jättelångt ifrån, så let's go. Nu har jag mött upp Niklas. Aha. Hur är läget? Ja, tack, det är bra. Sportkamrat. Ja, just det. Och nu även gymkamrat. Precis, vi ska köra tung styrketräning så vi bara hakar. Exakt, tack på. Han är stark som en oxe. Vad säger man? Stark som en oxe. Stark som en valgen. Exakt. Stark som en valgen. Perfekt. 70 kilo. Jävlar. Vilken form han är, va? Oj, oj, oj. Hur känns det? Det går inte. Det känns faktiskt riktigt bra. Nu är magen, sen är måndagen i land. Visst är det bästa passet på veckan, måndag? Bästa passet. Då vet man så att veckan kommer bli så jävla bra. Kom hit. Min fina vän. Hur bra pass var inte det här? Det var ett skitbra pass. Riktigt bra. Verkligen, och det kommer kännas i både röv och baksida av alltså, ben imorgon. Det brukar vara så, alla som ser det här vet också. Dagen efter, eller två dagar efter. Det är den värsta verkligen. Det är den värsta ever. Men vi fick in triceps, biceps och ben. Ja. På onsdag kör vi igen. Ja, det gör vi. Och då blir det rygg, det blir axlar. Eller så blir det bröst. Vi får se. Älskar bröst, jag hoppas det. Det är min favoritgrupp. Tack så fan för idag. Vi ses snart. Så, nu är vi på väg. Nu ska vi möta upp min gamla killkompis Pontus Nilsson. Vi ska gå och käka på Portal som ligger här i närheten av Sankt Eriksplan. Och sen ska vi på massage hos Maria. Marie. Nu har vi mött upp mannen, myten, legenden Pontus Nilsson. Skål! Kul att se dig. Länge sen. Hur mår du? Tycker du? Superbra. Är det jobbigt? Nej. Känn in så va. Det är lugnt. Det är superlugnt. Du vet, Elin klipper det här så bra ändå. Det kommer gå så snabbt så här. Så det är ingen fara. Han är trevlig, jag lovar. Vi har tagit in lite fläskkotlett. Ja. Med potatis. Bröd. Och i och med att jag åt lite innan så tog jag en råbiff. Ser jäkligt smaskigt ut. Bon appetit. Okej, så nu är vi hos Marie. Det här är nog världens trevligaste människa. Och framförallt, hon masserar som en gud. Vi ska få se henne snart. Tja! Hallå. Är det bra? Tjena. Hur mår du? Jag mår jättebra idag. Härligt. Du är här. Ja, jag gör det här. Kan man må något? Ja, jag vet inte fan. Alla säger olika. Men shit vad nice. Mm. Det är bra energi idag. Det är så bra energi. Det var inte så nice i morse. Nej. Men nu har det. Mm.
Så nu tycker jag vi tar oss an den här veckan. Absolut. Ja. Men kan inte du berätta lite, vem är du? För alla som Marie vet. Heter jag. Jag har jobbat som massör i 26 år. Mm. Det är väl längre än vad du har levt. Men det är exakt lika. Jag var tvungen att tänka. Jag är 27. Ja. Så var det ett år. Precis, en bebis. Ja. Men det är bra. Mm. Och dina nyper är bra. Mina nyper är bra. Och jag känner ju av saker i kroppen. Så det är inte bara att jag... Nej, men det, som är, nej, men det som är grejen med Marie, det är så här att samtidigt som man får en bra massage så healar hon samtidigt och förklarar och berättar. Hur känns jag idag? Mm, du känns väldigt spirituell, ska jag säga. Det liksom bara spritter i dig. Ja, har du kommit på lite nya idéer? Ja, 100%. Jag tror jag har kläckt... Tills ni får reda på det. Jag tror jag har kläckt livets gåta. Åh, bra där! Vi får se. Ja, ta patent. Ta patent. Nu kör vi. Nu kör vi. Jag är strax klar här. Ja, förlåt. Herregud, här kommer jag och förstör för några kund. En timmes massage. Så, nu har jag haft möte med Bodylab och ni kommer att se den nya produktlanseringen snart. Det kommer bli riktigt kul. Nu har jag suttit och svarat på mail och jobbat undan här i drygt 2 timmar. Dessutom, alltså jag kände mig så jävla sist på bollen på allt liksom. Det känns nästan som när jag hade börjat blogga när jag var 15 år gammal. Jag har alltså startat TikTok. Perfekt. Jag vet att vi typ har försökt det här 2 gånger, men jag bara säger nej, men det här kanske inte riktigt är min plattform. Nej, men hur som helst. Så nu har jag alltså startat en TikTok. Jag lägger en video här på min senaste TikTok och så får ni gå in och följa. Ni vet ju att jag är en allt eller inget person, så why not? Vi kör en tredje TikTok. Här visar vi upp hur vi enkelt gjorde om vårt sovrum till en minibiograf. Riktigt nice på kvällen och bara slänga sig och kolla. Vad säger man? Godnatt kanske. Jag heter alltså Viktor Frisk bara. Så är Viktor Frisk? Ja, jag menar Viktor Frisk. Jag tror att jag artikulerar mig lite dåligt ibland. Okej, så det vi ska göra nu. Det känns så konstigt att vara själv hemma. Jag funderar på att städa lite. För sen kommer vår nya soffa. Så vår nya soffa har äntligen kommit. Vi har beställt möbler. Och det är så här 4 månaders leveranstid. Jag tror att vi ska få fåtöljerna och det här, vad heter man? Inte soffbord. Jo, soffbord. Så vi får fåtöljerna och soffbordet i sista november. Så det är ju långt kvar. Men soffan har i alla fall kommit. Så att, jag tror att budet ska komma snart. Jag sitter och väntar. Tills dess, ja vad gör man? Alltså nu är jag lite uttråkad. Och det är det här som är problemet med mig, när jag är uttråkad. Vad ska jag göra då? Det hände en sjukt rolig grej för att Hesa Fredrik drog igång. Ni vet den här som typ en gång första dagen varje månad typ. Klockan 15:00. Och det här hade jag glömt. Så att jag bara såhär, vad fan är det som händer? Jag bara, vi är i krig. Så det slutade med att jag ska in här. Men jag trodde att den här var öppnad. Ni ser märkena här. Så jag gick ju rakt in, bam, med pannan. Det gjorde så jävla ont. Men, jag överlevde det också. För övrigt, något roligt. Samir bor där. Precis där. Hur sjukt. Soffan har kommit. Hur fin? Det är bra. Hörrni, den här delen av videon är i stolt samarbete med Björn Borg. Andreas jobbar ju som CD där. Och för er som inte vet så betyder ju CD Creative Director. Nu tänkte vi visa upp lite nya höstnyheter ifrån Björn Borg. Allt är länkat i beskrivningen här nedan om ni gillar någonting mer. Ja, så vi börjar visa lite våra höstfavoriter. Yes. Helt enkelt. Så vi börjar med vad du var på då. Ja. Nej, men det här är en av mina favoritoutfits. Framförallt för att den här färgen är olivgrön. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Och matchande till de här shortsen. Det är väldigt bra material och jag gillar färgen. Men om vi kollar på shortsen då. Framförallt att de har väldigt djupa fickor. De är väldigt elastiska. Det går bra tillsammans med egentligen vad som helst. Okej, men jag har på mig samma shorts faktiskt. Lite halvkorta shorts. De är väldigt sköna och superrörliga också. För de är stretcha åt alla 4 håll. Och till det så har jag en zip hoodie. Och under det... den här supersköna bomullsblandnings-t-shirten där man ser Björn Borg under uppviket här. Och den här har ju en lite kortare arm så att man accentuerar sin biceps så man ser lite bitare ut.
Så det här tycker jag är superfin med höstlook med att liksom matcha fotbollarna. Okej! Vad säger man? Redo för Wimbledon? Exakt. Jag är inte en typisk tennisspelare, men det här sättet är otroligt. Det är minimalistiskt. Jag älskar Björn Borg-loggan och det här. Liksom får så att man liksom ska kunna lite större biceps, vilket är fantastiskt. Den andas väldigt skönt. Finns såklart länkat ner i beskrivningen. Här är en annan superfin höstlook tycker jag. Perfekt med vita kors som har fortfarande kvar lite solbränna ifrån sommaren. Och sen så matchar det med den här lite beigea långsliven. Tycker jag blir supersnyggt och fräscht. Superstretchig kvalitet så att man kan röra sig ordentligt när man tränar. Samma sak med korsen. Så att det här är nog min favoritlook i höst skulle jag säga. Så nu har jag en ny look på mig. Materialet är av återvunnen polyester. De är exakt de här gröna som jag visade förut. Men det som är snyggt också är att kunna matcha två olika toner av grönt egentligen tillsammans. Men jag tränar framförallt för att liksom må bra i huvudet. Det jag insåg för några år sedan är verkligen att träning och bra mat, det är A och O till att få ett fantastiskt liv. Och sen också att jag kämpar mycket med mina diagnoser, bland annat ADHD och bipolaritet. Och ja, alltså med handen på hjärtat, det som verkligen kan få mig till att må väldigt bra, det är att röra på mig dagligen. Så att det är därför jag tränar för att leva. Så hörni, jag tänkte ge er en bra deal. Med koden VIKTOR20 så får ni 20% på björnborg.com på allt som är fullpris. Också i alla Björn Borgs butiker. Så glöm inte att med koden VIKTOR20 så får ni alltså 20% rabatt. Det som vi verkligen har bunkrat upp med, det är kalsonger, strumpor och varma tröjor. Och träningskläder. Ja men det var väl allt. Men glöm inte bort att Björn Borg har allt från väskor, skor, träningskläder, allt. Så in och hoppa nu. God morgon hörni och välkomna till en ny dag. Vi ska plåta höstens kollektion som är tillsammans med Guldfynd. Det här är alltså mitt fjärde år jag jobbar med dem. Det är otroligt. Men sjukt jäkla roligt. Så att jag har precis tagit på mig kläder. Fixat lite här hemma. Det ser ut som ett jävla bombnedslag. Som jag sa igår, vi har ju fått vår nya soffa. Så den gamla soffan ska slängas. Det är lite grej. Eller slängas. Den ska säljas rättare sagt. Högtalare och lite grejer som också ska bort. Så ser det ut här. Jag tänker att jag har både packat kostymer och kläder som vi ska ha till idag. Så vi ska möta upp Jon Edlind och Nishti som jag jobbar tillsammans med. Och se till att få lite bra content. Det vi ska prata idag är de här produktbilderna som syns i alla butiker runt om i Sverige. Så det är de bilderna som är fokus. Men Johnny är en så sjukt duktig kreatör. Så jag är helt säker på att vi kommer göra både filmer och bilder som också kunde... Att vi också kommer kunna göra sjukt mycket bilder och filmer som också kan användas i kreativt content. Kanon. Vi är redo. Tjena. Alltså det är liksom, det är vlogg och det är vlogg och det är TikTok. Tjena, säg hej till kameran. Där är den. Där är den. Det är Leica. Nej jag ska, inte än. Nu är vi alltså i, heter det Erikssons? Vad heter det? Erikssonhallen. Okej, vi är alltså i Erikssonhallen. Så är det? Här gifter man sig också. Ja men vet du vad, jag tror att Camilla och Simon gifte sig här för 100 år sedan. Vad sa du? Ja, han är inte här så vi lyssnar upp. Ta platsen. Titta vad liten. Hej! Idag ska vi prova färg på väggarna.
Det är dags att börja måla här hemma och några av mina vänner från Colorama kommer. Så vi ska börja måla lite på väggarna och se hur snygg man är i håret. Hur det kan bli. Samtidigt så håller jag på att koka ägg. Jag ska fixa lite. Okej, så nu har de här två härliga tjejerna ifrån Colorama kommit hit. Tjena tjejer! Hej! Är det bra? Mycket bra. Härligt. Ska vi kolla på lite färger då? Det tycker jag. Till lägenheten. Tanken är att vi ska försöka få in lite värme. Precis. Tanken är att det inte ska vara liksom det här som ser ut mer som ett väntrum just nu. Eller kan man säga så? Fast det är väldigt, väldigt. Det är ett fint väntrum. Det är magiskt. Och det här liksom. Ja, det är ja, och grejen är man kanske vill få en färg som bara framhäver liksom den här utsikten och alla liksom detaljer. Shit, man kan tro att du jobbar med det här. Ja. Hon är så duktig. Så smart. Ja, men vi kollar lite på det. Nu ska vi åka till kontoret och ha möte med Bob. Den här appen som jag investerat i. Jag kan lägga in en artikel här. Det kommer alltså bli, ja men, framtidens nya sociala medieapplikation. Vad det kommer vara kan jag inte säga. Men vi kommer lansera den 1 december är tanken. Och jag tänker att ni får följa med. Det är, vi ska vara på en kreativ workshop. Och jag är 5 minuter sen, så nu kör vi. Jag filmar inte så mycket från mötet, men vi var inne tillsammans med en ny app. En sociala medieapplikation. En vild chansning, men fan, det här är exakt vad världen behöver. Och den här appen kommer ha snälla algoritmer. Ni vet att idag så är det 98% som konsumerar sociala medier, det vill säga som sitter och scrollar och kollar. Men det är bara 2% som faktiskt engagerar sig och lägger upp saker. Det är det här man vill göra skillnad med den här appen, att se till att, ja, men att fler människor är med. Inte bara människor som sitter och kollar, utan snarare med och engagerar sig i det content man skapar. Nej, men vi hade ju möte idag och Samir var här också. Och det, jag tycker att det är så jäkla kul. För nu har vi suttit och brainstormat i en vild workshop. Och det känns som att när vi får slå våra kloka huvuden ihop, då händer det magi. Filmar jag? Ja. Ja, jag är astaggad på det här. Och jag tror att ni kommer tycka att det är skitkul när det släpps. Planen är att appen ska kunna komma ut den 1 december ungefär. Vi får se. Man vet aldrig, det är mycket att göra. Det är mycket som ska ske innan det. Vi har också suttit och gått igenom en strategisk plan framåt och så. PR och kommunikation, you know. Nu ska jag och Sandra gå och käka någonting. Vi får följa med. Så där. Nu är vi hemma. Vi har käkat lite på Apo. Sandra är här. Tjena! Där är du. Vad heter det? I och med att Andreas är på konferens ute i, utanför Stockholm någonstans, så kom Sandra hit istället. Som är fläng från Aha! Ja, så, ja. Oj, jävlar, tappa kameran. Berätta, vem är du? Är din bästa kompis från Umeå. Ja, absolut. Men... Jag men Sandra. Sandra Norberg. Hon är vd på Hype, företaget som jag är grundare till. Jag är mamma. Ja. Nej, det är hon inte. Hon är singel och sökande. Ja. För övrigt. Om någon är sugen. Ja. Nej, men hon har bra. Hon är bra.